Ja, KF, står vi här på söndag kväll och begrundar matchen mot Kolla där hemma igår. 10-2 vann ni med. Hur ser du på den här matchen? Jag tycker första halvlek är vi inte på tårna förrän när det är 10 minuter kvar av första halvlek. Då gör vi gör ju 3 mål sista 10. Innan är det är lite lojt, det är lite slappt. Jag är inte alls nöjd med första halvleken. Det tog hela 28 minuter innan det spräckte nollan och då var det lite frustrerande på bänken kanske. Det är alltid frustrerande när det inte fungerar så som jag sagt. Det är klart att vi har höga krav på oss själva och vi har höga krav på varandra och när vi inte utför det så klart att det blir lite viss frustration, det är helt klart. Tittar vi i målprotokollet så är det faktiskt en del nya namn som har dykt upp där. Vi har en back, Tommy Jönsson, som gör 2 mål och Martin Rönnqvist gör 3 om inte jag missminner mig. Stämmer det. De förklarar inte detta? Nej, jag tycker framförallt Martin Rönnqvist har chansen nu. Han har satt över någon match här och går in och visar att han är en vass målskytt som vi har sett innan. Och Jönsson är farlig på fasta situationer. Han dunkar upp en straff i nättaket och en hörna. Så att det är sånt som kommer bli viktigt här i de jämna matcherna. Att vi sätter, att vi har bredd på målskyttet också så att det inte bara är en som gör det. Om vi tittar lite framåt här en 5-6 dagar, då har vi Sundvära hemma på lördag klockan 13.00. Sundvära som vi hade stora problem med i träningsmatchen uppe i Ali Arena. Hur tänker du det? Det är en nyckelmatch där vi måste ha med oss 2 poäng. Vi går för seger och samtidigt var det bra att få näsbränna där. Så då går vi in med förhoppningsvis riktigt bra inställning och ett jävla go här på lördag. Så att jag hoppas vi kan gå in och visa vad skåpet ska stå. Du ser den här träningsmatchen som vi hade mot Sundvara som en tändvätska alltså? Det är det absolut. Det kommer med nyttja uppladdningen helt klart. Vi tar inte stryk av ett lag 2 gånger på en säsong. Det är en sak som är säker. Så vad blir din uppmaning till de som kommer hit på lördag för att titta på matchen? Min uppmaning är att vi kommer bjuda på riktigt bra bandy och det kommer bli fart där ute. Tackar för det, KF. Tack. Varsågod.